one. Tack så mycket. Hej, Johan Ankarkron heter jag. Varsågod och döm ut mig. Jonathan, are you still here? Ha, jag snackade med Jonathan innan, för jag tror jag ska köpa engelska. Så jag hade förberett ett helt engelsk sätt. Jag bor i New York och pratar engelska dagarna igen. Och sen precis när jag skulle kliva på så bara, du kan köra på engelska. Först var det andra halvan, kör på svenska. Så stod jag, har jag stått och liksom översatt alla mina jävla skämt? Jag bara, okej, det går bara, det är från New York. Och sen precis när jag går, kör på engelska. Okay, Jonathan. Blood in the poop. You are not alone, my friend. Det är oroväckande alltså. Att sitta och tro att man ska bara gå på toa som vanligt. Men när fick jag mens? När är det här? Jag är 40 års ålder nu. Det är då man får mens som män. Det är så här. Övergång till andra könet. Vad hände? Pappa, kan du fick någon? Men det är fixat. Jag bor i New York där healthcare är ju, jag menar, det är rape. Om du förstår, vi snackar engelska. Våldtäkt. Alltså ekonomiskt våldtäkt. Så nu är jag här, jag är mitt i en rotfyllning. Så det är ett stort hål i käften. Så jag måste prata på den här sidan. Imorgon ska vi fixa det där. Hon sa att jag var anatomiskt stark. Vi har fyra rötter som åker upp i huvudet. Det är det där adliga tandköttet som inte riktigt släppa på den här tanden. Det finns ingen guld att hålla kvar. Det är bara en rötten jävla tand. Vad tycker ni? Adlig med gaddningar på halsen. Är det så här confusion of identitet? För jag är, vad ska man säga, jag är en frånvarande människa. Jag är en frånvarande far. Jag bor i New York och min son bor i Maine. Så jag är lite så här distanspappa. Och då hör till saken att i New York är jag ganska blek för den här rollen, om man säger. Lite tyst. Han är rasist. Är det så? Han ser ju ut som en rasist. Är det white power eller någon pride kille? Är det någon undercover detective eller någon horfrisör? Vad är det som händer? Jag tränar ju varje dag. Jag vill ju bli stark. Min son är 10 bast. Jag vill ju liksom fan orka leka med honom. Så att mycket träning varje dag, men på insidan, eftersom jag är svensk på riktigt, på insidan är det ju fan IKEA. I någon snar framtid kommer jag bara liksom falla samman som en billig bokhylla. Man har skruvarna och bara... Går inte tajta upp dem där. Men det tränar ni. Det är viktigt med träning. Man måste äta ordentligt, träna och inte ha blod i avföringen. Jag blir så lack, jag käkar bara så här kravmärkt och eko och allting. Och så kommer blod och så kommer hemorrojder. Jag stod och särade på skinkorna i halsspegeln och bara röt åt. Vad otacksamma jävla rövhål! Du ska fan få billig jävla fryspizza. Och fucking jävla skitburgare. Du är inte värd. Det blir ingen mer grönfodfilt. Det är riktigt med träning. Jag gillar inte att gå på gymmet. Jag tycker det är slös med tid. Jag har inga coola gymkläder. Att köra fem och så spegla sig och allt. Jag kör hemma. Jag kör lite lätt. Jailhouse. Det pull-ups och sit-ups och grejer. Jag kör i kallingarna. För att man får klä upp sig för att vara hemma själv och träna. Det var vanliga gamla boxers. Och då märker jag liksom, jag tittar, du vet, står spännande med oss, tittar ner i kallingarna. Så liksom, kuken och pungen bara kryper ihop. Jag försöker bli liksom stor och krallig och liksom hård och spänstig. Veinig och sådär. Håll mig ner på kuken, men häng med!
betyder för mycket kuksnack. Når du fixa den här? Han kommer magen igen. Nej, hallå. Är det på en timer eller liksom? Är det så det är? Jag tycker det är så väl ordnat här i Sverige med sådana airbags på cyklister. Det är next level shit. Men vad var vi? Jo, kuken och pungen, kuken. Jag blir så förbannad. Och då det är liksom att de tittar upp på mig och bara, ja, försöker träna, blir tuff och hård, va? Motarbetare när jag blir gammal. Ja, vi tar power nap här. Vi lägger oss och vilar på den här beanbaggen till pung. Och kryper in under förhuden. Ta en liten power nap. Fuck! Men jag har blivit amerikansk medborgare. Det har ju tagit typ 14 år. Men jag får behålla mitt pass. Mitt svenska pass då. För det var inte fuck att man ger upp sitt svenska pass. Så svenska passet och förhuden för barn. De är jävligt pigga på att snippa det. Det ska vara att man ska bli liksom okänslig och kall och torr och kall. Nej, jag behåller min svenskhet. Men jag kanske inte är världens bästa farsa, men jag försöker vara lite roligare, vad ska man säga, farbror blir det. Så jag har ju bara översatt den. Det är uncle, farbror blir det. Jag har två brorsöner med 7 och 9, så vi förstår varandra precis. Aspergers och ett små. Det de gillar att göra, de är ju små kids, så de har ju börjat liksom upptäcka sin sexualitet och liksom gillar och de är medvetna att de har någonting som liksom, de vet inte riktigt vad de kan göra med det, men det är liksom, det är en grej alltså. Så de gillar att vara utomhus och pissa, du vet, på allt möjligt. Jag måste spraya trädgården. Ja, då vill de att jag ska följa med och liksom jorda in och pissa och så. Men innan jag håller fram den så ser jag till att ha lite halvbånge. Liksom kommer med lite bra, vet, role model. Vad killar med det? Det är inte så ståfres. Det skickar helt fel signal. Det är som en stor jävla fucking oxrepaklubba i facen. Det är inget bra. Då blir man bjuden tillbaka till brorsan. Va? Så det gäller att ha lite så här, just på gränsen så halva, lite svullen, så här duschvarm, lite ådrig, så här bra, så man kan fortfarande pissa. Men just att hålla det, just det, så att de, oh god, uncle Johan is so big. Men det är ju små engelska porren, det är ju underbart, snackar som en lilla små Harry Potters. And it's like, it's so big. Yes. Man får ta det jävligt lugnt, vet du, liksom, vet. Småbarn snackar jävligt lugnt. Loose lips, sink ships. Det är lite såhär krigstids ord. Vad skulle ni snacka? Ah, som sagt, allting står på engelska här, men det är... Ah. Ska vi se om det finns något guld på det här? För att uttöjda pappret. Om vi snackar om hemorrojder, det var ju bra. Just det, så heter jag Ankarkrona då. Och det är ju svårt när man bor, jag menar, det betyder ingenting nu för tiden. Ankarkrona, det är som att jag bor i ett slott i New York. Jag ska köra lite ställen. Nej, men då om jag går ut på baren och betalar mitt kredit. Man brukar lägga kortet till baren och så pröjs man i slutet av någonting. Full go. Ska gå därifrån. Men ofta så glömmer man kortet. Men i alla fall, då kommer jag ihåg. Jag ska, I'm gonna close out my tab. Oh, what's the name? Och då säger jag, Anka Krona. Vad får jag? Another corona. Vad är det här jävla gång? Stökigt som fan var another corona. Okay, let's continue drinking. Ja, nu kör jag. Well, det här är inte vodka såklart. Men skål på er. Vackra svenska deliciousness. Ja, du vet. Okej, okay, time's up. Om man vill typ bränna 10-12 sekunder. Om man står på scen i Sverige så ska man köra crowdwork. Det blir ungefär så här.
Men jag är tacksam att ni inte sitter och stirrar på era telefoner. Det gör vi nu. Okej, jag måste dra. Men vi kan komma på någonting roligt innan jag drar. Ja, man vet att man börjar bli gammal, vet man, står och runkar framför datorn. Naken, ensam. Och så precis innan man ska skjuta vägen så knakar det till i knäna. Då är det så här, Father time, it's time to do it. Ja, tack så mycket. Nu ska vi ta Johan Sundström till Tullkarsten. Jävligt rolig kille, jävligt rolig. Sen är Johan. Hejsan, Johan Sundström heter jag också. Jag kommer upp ifrån Idre i kvällen.